och välkomna till Unge Ekerö-podden. Idag är vi här med Charlie, Alexandra, Moa och Emilia. Och idag så är det de som ska prata är Nathalie och Felicia. Bra, ska vi sätta igång? Ja. Okej, okay, vi har en idé om att vi ska säga är det fel att. Och då så ska vi ställa frågor till er och ni ska svara på om det är fel eller inte. Precis. Charlie, ska du börja? Är det fel att sno godis från ett syskon? Nej. Ja. Okej, kan ni förklara lite varför bakom ett svar? Jag vet inte. Jag vill ha godis. Jag tycker nej, för att man kan göra någonting själv och inte ta någon annans. Mm-hmm. Mm. Okay. Det är ju Ja. Eller ska vi också säga nej? Nej, nej. Hoppa i soffan hos en kompis. Är det fel? Är det fel att göra det? Nej. Vet inte. Okej, varför är det inte fel? Eller om den andra kompisen hoppar, då är det okej. Okay. Mm. Jag vet fortfarande inte. Okej. Okay. Är det fel att slänga tuggummi på marken? Ja. Ja. Varför är det det? Djur. Det skadar djur och natur. Ja. Mm. Yep. Varför är det fel att slåss när man blir arg? Det är våld. Ja, låt dem prata. Varför är det fel? Jag vet inte. För att våld löser ingenting. Och bra sagt. Bra sagt. Fortsätt. Ja. Om någon annan slår er, är det okej att slå tillbaka? Nej. Nej. Man ska hämta en vuxen. Ja, bra. Mm. Mm. Det är bra. Okej. Min hund gör det här hela tiden. Att äta upp någon annans mat. Är det fel att äta upp någon annans mat? Nej. Ja. Varför är det fel och inte fel då? Jag är hungrig. Så här, om du har egen mat och du tar någon annans mat för att du fortfarande är hungrig, är det fortfarande okej då? Okej. Så att om den andra personen inte ens har börjat äta och du har redan ätit upp, om du tar deras mat och de fortfarande är hungriga, är det fortfarande okej för dig då? Ja. Du då? Väldigt bra svar. Ja. Man har sin egen mat och den andra har sin mat. Bra. Så det är liksom bra. Är det fel att springa i korridoren på skolan? Nej. Varför då? Vänta. Vad är ditt svar? Vi har ingen korridor. Okej. Okay. Vi går väl i samma skola? Jo, men vi har en utbyggnad. Som det bara hall och vi gick där förut. Men varför är det inte fel? Om man vill springa, då springer man. Jo, men då springer man väl ute. Nej, men om man inte orkar gå ut. Exakt. Okej. Ja. Men om du orkar springa inne, varför orkar du inte springa in ute då? Det är alltid kul att springa inne. Det är roligare, man blir såhär, ja, man får inte göra det här. Precis. Det är kul. Okej, nästa fråga. Okay. Säg elaka saker till andra. Är det fel eller är det rätt eller fel att göra fel. Så? Fel. Ja. Det här var lätt. Det är såklart helt fel. Bra. Ja, bra. Men varför är det fel? Man får inte svära. Oj, vänta, va? Nu. Ja, okay. Men om man säger någonting. Ja, okay, ändå. Okej. Okay. Va? För att den andra personen kan bli ledsen. Och att det är dåligt att vara elak. Det är bra svar. Ja. Men vad händer om ni har bråkat? Och de bara tycker att det är, att om du bara tycker att det är helt knas. Får du fortfarande säga att någon är dum då? Till syskon får man det. Ja, det är sant. Okej. Okay. Men inte till andra? Nej. Nej, det är bra.
Är det fel att rycka en katt i sönder? Ja. Ja, varför är det fel? Katten kan bli skadad. Ja, det är bra svar. För att katten får ont och att man inte ska dra i svansen. Men det är ju typ som att dra oss, alltså, om någon drar. Det är ju som att dra en i håret. Det är liksom samma sak. Eller mer benet, eftersom man har ju ben i svansen. Precis, det är typ som att dra ben. Nej, men, ja, precis. Ryck din kattsvans, alltså man strar ju den. Mm. Precis, och det gör ju illa den. Men då skulle jag kunna hålla en katt uppe. det är ju bara taskigt. Kan inte göra någonting. Stackars katt. Men katten kan göra väldigt mycket. Ja, det är så. Okej, tack så mycket för att ni var med.